Här sitter jag och ska åka mot Arlanda om en och en halv timme. Det ser ut som att jag är naken. Du är snygg naken. Jag tyckte jag var lite roligt. Det ser inte jättegott ut just nu, men det såg jättegott ut innan. Tack för gröten. Det är ingen fara. Behöver du hjälp med att lägga upp en bild? Ja, får jag se bilden? En caption. Ja. Fin. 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 Var det de tre? Japp. Yep. Hon skrev typ suck my ass. Ah. Will you suck ass? Ja, en frågestund. Suck my ass. Will you suck ass? Skriv så här. Will you cut your toe off for $1 million? Oh, this is us. Would you cut your girlfriend toe off for $1 million? Ja. Ja, eller? Det är jättebra. Jag måste klä på mig. Ja. Och det är nu. Här har vi min resa-outfit i alla fall. Jag har ett par svarta mjukisbyxor och en body här under. Jävligt skönt och bekvämt. Och sen tänker jag att jag kanske ska ha en hoodie och kavaj. Så slipper man bara med sig en hel jävla jacka dit. För det är ganska varmt där borta nu, så jag kommer inte behöva jacka. Snyggt! Nu drar vi! Visste ni att mina väskor är skottsäkra? Har jag sagt det till dig, Oliver? Vadå? Att mina väskor är skottsäkra. Ja, jag fick skjuta den en gång och det gick inte, så jag fattade då. Nej, gud! Vilken stark kar! Alltså det är därför vi har det. Det är ju för musklerna, det är ju ingenting annat. Snyggt! Och vi har en till här. Tar du den? Snyggt. High five. Att du inte skiter på dig. Kom hit nu så kan jag kyssa dig. Hej då. Hej då. Ses imorgon. Flyg lugnt. Flyg lugnt. Ja, känns jag fort. När går ditt flyg imorgon? 15:35. Ses på kvällen. Mm. Hämta dig på flygplatsen i Spanien. Okej, fred ut. Hejdå. Fred ut. Take care. Och sluta kolla in dig själv så hela tiden. Okay. Kan jag få en shake? Shake, shake, shake. Yeah. Oh. Det vad jag såg. Ja. Hejdå. Hejdå. Nej, nej. Oliver. Jag ska ju dricka den. Nej, nej. Jag kommer att pricka. Nej. Ja, du måste pricka den. Ja, då. Oj. Du visser blås. Ge mig flaskfan. Hej då, ses imorgon. Nu är vi på väg. Nu är vi, eller det är bara jag här. Nu är jag på väg. Nu är jag på väg. Woo! Herregud, det här ska bli så kul! Jag måste hålla händerna på ratten, jävla idiot. Jag flyger tillbaka till Marbella idag. Klockan är 12 nu, mitt flyg går vid 16 i eftermiddag. Så nu är jag på väg till kontoret för jag ska lämna bilen i garaget. Oliver har Leona idag så att han kommer ta ett flyg imorgon. Så det är jag och Fanny som flyger idag tillsammans med kamerateamet som ni har sett på mina sociala medier. Jag kan inte berätta riktigt vad det är och varför, men de är med mig överallt och ingenstans. Jättekul! Imorgon kommer Oliver tillsammans med två andra filmkillar som ska hjälpa mig, Oliver, att filma ett helt nytt projekt som jag och han har startat. Och jag och Oliver kommer berätta om det så fort vi får tillfälle. Alltså det här kommer bli så kul och vi hoppas att ni kommer vara med oss hela vägen. Så vi kommer filma varje dag. Och vet ni vilka mer det är som kommer imorgon? Alltså oh my god! Jannica, Alex och barnen ska bo med oss! Alltså vi har hyrt ett hus och vi kommer bo 7 vuxna och sen är barnen då. Herregud vad kul! Åh, fatta Lovelia i poolen. Alltså hon kommer älska det. Jag ser så mycket fram emot det. Så det ska bli jättekul. Vi hörs, jag måste köra här. Hej då. Vad fan ska jag? Målgullan, för en jobbvecka i Spanien. Spanien. Stod artikeln om ja, här. Så kul. Ja. Det gjorde det bra. Vad var det stod att influencer... Vad fan in, gick inte ens att få tag gick på. Gick inte att få tag på den berömda influencerdrycken.
Ja, det borde jag. Jag tänker att jag kan passa på att introducera dig, Fanny Banny, för mina fantastiska följare. Det här är Fanny. Hon har jobbat hos oss sedan 1 april. Och du gör ju allt. Allt. Koordinator, schemalägger, planerar, fixar och donar. Läser juridiska avtal. Ja. This is the lady you should talk to. Talk to me. If you want to talk to me. You talk to me before you talk to me. Exakt. Så Fanny ska faktiskt möta till Spanien. Jag åker ju ingenstans utan henne. Hon är ju mitt... Du har ju mer koll på mitt liv än vad jag har själv. Just nu, men du har det väldigt stressigt just nu. Ja, jag har det. Så ni ska faktiskt få lära känna Fanny under den här veckan i Spanien. Och även alla dessa år längre fram. Ah. Du ska inte lämna mig. Nej. Här har vi dem. Gänget. Förlåt, jag avbröt dig nu. Vad vi ska göra. Ja, berätta då. Nej, men du ska få promenera. Ja. Vi ska göra en kort ståsynk. Du ska få gå in och checka in. Ja. Och sen ska vi alla checka in. Ja. Och sen när vi kommer in på andra sidan. Bort med den, men då har vi... Och fram med drinkarna! Snyggt! Det här är tv-teamet som jag berättade om lite förut. Ska vi gå in? Vi går in. Ja! Mitt i prick. Jag fick sån sjuk beslutsångest när jag skulle bestämma vad jag skulle äta här på Arlanda. Så jag ringde Oliver på FaceTime och visade upp allting på menyn. Så det blev en räkmacka med majonnäs, ägg, räk och lite grönsaker, vatten och självklart chips. Han äter ju chips till all mat. Så det blev en lunch à la Oliver. Thank you Oliver for helping me out. Nu ska jag äta. Och vart gänget är, det vet jag inte. Jag börjar äta så länge. Snart hörni går jag på flyget, om bara några minuter så ska jag gå på. Jag ska njuta i några timmar, jobba lite grann, så ses vi när vi är framme. Hejdå! Snyggt! Här har vi min lilla mathörna. Och här har vi Fannys lilla mathörna, gult och gult. Aj, jag slog in! Nej, vänta, det är den där igen. Det är så grejligt. Där. Oh. Jag ville visa din matlåda. Ja, jag skäms inte ens. Jag kanske ska, men jag skulle ha lite äpplen till oss. Och du har liksom skalat dem också. Ja, och den är gul. Åh, oh, fint. Fint älskling. Den lägger vi där. Bra. Och extra benutrymme har vi också. Vi är så långa tjejor. We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need right here. Make me sing along, sing along. Nu har vi precis landat. Ja, men Dennis har exploderat på min Instagram. Alla tjejer undrar vem snyggingen är i bakgrunden. Han är gift. Sluta fråga, okej? Okay. Vi är framme hörni! Alltså himlen är så fin, kolla! Den är så fin! Titta! Ser ni? Vi är framme! Ja! Jag var framme ett år. Det här är Kenan. Ja. Han har vi träffat när vi Malaga förra gången, eller i Marbella förra gången. Ja, och han är också från Jönköping! Så han var så himla snäll och hämtade oss på flygplatsen. Nu ska vi handla lite grann. Och sen ska vi till huset. Nej, vi ska äta middag först och sen ska vi till huset. Alltså han har fixat värsta huset till oss. Igår. Ja, dagen innan. Innan. Du är en jävla skit. Okej, nu ska vi handla. Fy fan vad trevligt. Fan vad trevligt. Då har vi den. Nej, kanske inte ska kasta. Strawberries, mina vänner. Tackar. Avocado. Avocado. Men vi behöver... Det måste bli ingen bra. Jävlar vad hårda. Ja. Nej, där. Ja, nej. Nej, den är typ öppen. De är... Vänta med smoothie. Vi käkar gräs. Ja. Om
Ja. Ja, nästan. Halleluja, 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 halleluja. Varför är det ingen som reagerar på min sång? Svanen nu. Då ska vi se, oj vad gott, döner kebab. Här i har vi kycklingkebab, vi har lök, sallad, såser. Det här brödet är fantastiskt. Har du gott? Otroligt. Mm. Alltså vi har kommit in till det här jävla huset, men jag får inte upp den här jävla korken. Kolla. Det är en champagneflaska som var här i huset när vi kom. Och ni ser att korken är liksom, den sitter fast. Den är liksom ihopklämd. Jag får inte bort skiten. Det känns som att antingen som du sa ska den delas på mitten. Och kolla. Show us on the tutorial, Oliver. Den sitter liksom... Jag fattar. Kan du få bort bara den där lilla plastgrejen som sticker över? Ska vi sprätta den eller? Ja, jag tror man måste skära upp den. Oh my god. Här? Nej, men nej. Nej, nej, nej. Varför inte? Det måste ju finnas någonting runt för att få bort den där grejen som över. Nu gör jag det bara. Men om man så... Nu gör jag det bara. Kunna vrida av den. Hon fick upp den! Exakt. Han visar här! Alltså, fick du upp den? Ja, men den lät. Den lät. Ja. Kom igen, Fanny! Kom igen, Fanny! Kom igen, Fanny! Kom igen, Fanny! Nej, vi lägger upp på Instagram. Vi måste lägga upp på Instagram. It was at this moment that he knew. He fucked up. Du har flyt idag med. Jag skulle bara ställa upp och komma. Jag har en på foten också. Nej. Här är det. Är det någon som vet hur man får upp den här? Ja, Fanny, jag har försökt jättelänge nu. Ska den bort? Ska hela snurras? Hjälp! Nu! Gumman vill supa. Gumman löste det! Ja! Poppa den. Grannar! Hörs imorgon, syns imorgon! Vi sover ihop ikväll. Vi sover ihop. Ja, det gör vi. Huset är för stort för att vi ska sova separat. Ni kommer att få fortsätta följa med på morgondagen. Det händer så mycket imorgon. Jannica, Alex, Lovelia och Leo kommer hit. Oliver kommer hit. Filip och Daniel från Jofors kommer hit. Oh my god, vi blir så många imorgon. Ja. Och vi ska åka hämta alla på flygplatsen och allting. Så det kommer bli jättekul. Jag och Fanny säger godnatt. Vi ska ta något glas här och bara njuta. Ses vi imorgon bitti. Puss och kram. Vad har du gjort? Jag råkade bryta. Och jag lånade Fanny tandborste för jag hade inte med mig min. Men du kan ju borsta så här. Nej, jag blev dålig tandborste. Du har köpt den så. Ja, för jävligt. Fan. Vad söt. Det blir skitbra. Tack. Åh, jag fick precis ett samtal av en arg, väldigt arg Jannike. De hade kommit till flygplatsen och 2 timmar innan, som man alltid ska göra, och stått i kö. Och när de väl kommer fram, de har redan checkat in sina väskor och allting. Och när de väl kommer fram och ska in på planet så säger de att planet är fullt.
paret framför var de sista som fick gå in. Så Jannica, Alex och barnen får nu vara kvar på Arlanda hela dagen fram till eftermiddag. Åka med Olivers plan vid 4:30. Och nu är klockan liksom 9:30. Hon bara, vad ska jag göra med mina barn alla dessa timmar på Arlanda? Så hon var så arg. Jättesynd, de kan inte åka någonstans för bilbarnstolarna är incheckade, resväskan är incheckade. Hon var så förbannad. Åh, stackarn. Så att vi kommer inte åka en vända nu vid lunch och hämta dem, utan vi kommer hämta hela gänget i eftermiddag istället. Så Fanny, du och jag ska jobba. Vi ska jobba. Och Fanny har gjort jättegod frukost, kolla. Gröt, honung och massa frukt. Äsch. Jag sitter i bilen, Fanny sitter i en bil, Kenan sitter i en bil. För vi alla ska åka i varsin bil till flygplatsen. För att vi ska då hämta resten av gänget. Det är Oliver, Filip, Daniel, Jannike, Alex, Leo, Lovelia. Så att vi insåg att det är barnvagnar och det är så mycket resväskor. Det är så mycket kamerautrustning så att vi måste ta 3 bilar. Så att ja, nu är det 30 minuter fram till Malagas flygplats och det är så jävla varmt här inne! Åh! Alltså jag smälter! Är ni klara eller? Åh jävlar, de väntar på mig. Okej, nu åker vi. Där är Fanny! Och bilen längre fram är Kenan. Gänget! Hej! Hej! Tjena! Jävla packning! Det är bra, är det själv? Se dig. Har det gått bra? Hej! Är det bra? Det är bra, är det själv? Har det gått bra? Ja, det har gått jättebra. Snyggt, du hittade väskan. Vilken var det som var borta? Den. Nej. Alla glajer. Typiskt. Vart är gänget? Nej, men de kommer. Ja, de fick inte komma med på det här planet heller. Nej. Tjena, farsan! Har du lämnat familjen på planet? Ja, jag sker inte. Jag ser inte. Nej, de kommer här nu. Ja. De kommer. Hej! Hej, älskling! Kom! Hej! Hej! Kom älskling, här är jag. Hej! Hon tittar på masken. Har du haft en bra resa älskling? Gumman, hon bara, mitt första flyg. Jag är lite yr just nu. Hej älskling. Hej. Har du haft en bra resa? Ja, har det gått bra? Snygg morsan. Alltså ni är här nu. Hej då. Hej då. Nu kommer jag ta dig! Nu kommer jag ta dig! Jag kommer att ta dig! Vad ska du? Ska du utforska Spanien själv? Nej. Om du bara blundar, stäng ögonen. Är det något äckligt? Nej, blunda! Kan jag ha tuggummi bara? Kolla! Oh! Nice! Visst! Jag köpte 3 paket. Kenan, har du smakat dem? Nej. Nej, men du måste smaka. De här är jävla. De är så goda. Det är nyttigt eller? Ja, jättenyttigt. Jag har tuggummi med mun. Visst är de goda? Alltså man kan äta hur många som helst. Kan jag få en? Ja. Tack. Jag har köpt massor. Vi stänger. Alltså kolla utsikten hörni. Välkommen upp. Välkommen upp. Perfekt. Kolla. Fattar du vilka träningsklipp vi kan göra här? Ja, coolt. Content hjärnan bara här. Där, där. Bra ljus. Vad ska du göra? Nej, men Oliver, lägg av. Oliver, lägg av. Nej, du kan inte hoppa ner dit. Nej. Nej, jag säger nej. Nej. Nej, jag kommer aldrig träffa dig igen om du försöker. Men det där kommer inte. Nej, men är du skön eller? Vilken lång dag. Det är helt slut. 1:30. Jag tror de fattar det.
Klockan är 1:30. Leo har haft jätteont i magen och varit jätteledsen. Så vi har nattat Lovelia nu. Mm. Hon somnade för typ en halvtimme sedan. Nu ska vi sova. Klockan är så mycket. Vi ska upp imorgon och filma vårt första avsnitt i vår nya serie. Ska vi? Imorgon? Ja. Och jag på morgonen? Nej, på eftermiddag. Ja. Ja. Men på morgonen ska jag filma massa annat. Så att vi får berätta mer om det här i nästa vlogg. Hejdå vloggen. Hejdå.